snabbt, kort, litet projekt. Det blir nog inte många minuter, men det är i alla fall någonting. Det är ett akut jobb som jag har från jobbet. Så jag är egentligen på jobbvecka nu, men jag har farit hem till min egen verkstad för att laga grejer så att vi kan få ihop en maskin. Och jag ska visa precis vad som har hänt. De här två delarna är det. Det är den här som kallas för retainer. Det är en jättestor bricka. Och det är den här medbringaren som man sticker in i bakaxeln på en Komatsu 785 truck. Så man har pinjongen som kommer ut ur diffklumpen. Och så skjuts den här på pinjongen. Det är en splinesad axel, så det är ett splinesat hål här. Den skjuts på. Sen har man den här som då kallas retainer. Den sätter man ner här. Så man har en stor skruv som man drar åt hit till några tusen newton. Jag tror det är ungefär 2500 newton den dras till. Och mellan den här retainern och axeln så ska man sätta x antal shims. Tills man uppnår rätt förspänning på lagren. Så att det är det här som sätter förspänningen på pinjonglagringen. Om det här inte är rätt, då är det antingen för glapp eller så är det för tight. Och i det här fallet var det alldeles för glappt, vilket har blivit med tiden. Den här är aldrig isärtagen förut, det är original och den har väl gått nästan 40 000 timmar tror jag, maskinen. Det är, vad jag vet, är aldrig rört på den här maskinen. Så jag kan lägga in ett klipp på hur det såg ut när jag började ta isär det här i morse. Men snälla någon Torun! Men vad fan är mer? Men snälla någon, fungera någon gång då! Som ni kanske såg så är det inte riktigt optimalt att ha det sådär. Så det läckte olja från den på grund av att allting glappar, så då blir det en glipa vid packboxen. Och orsaken varför det här händer är jag inte 100% säker på. Men vad som händer, det är att den här retainern, jag vet inte om det är lätt att se, men den får en kant här. Den ska ju vara helt plan, den här ytan, men den får en kant som slits ner här, vars den ligger mot den här själva medbringan, för den har en mötande kant här. Och om den nöts ner här och så nöts den ner här också, då är det ju plötsligt fel skims. Och man kan ju ta bort lite skims och dra ihop det, men när ytorna inte är plana så kommer det aldrig bli bra. Och så hur många gånger man tappar de här i spånbaljan innan man får det här att sitta bra. Kanske kan ta lite hjälp. Det var ju ganska bra. Svårt att få den här att sitta så bra som jag vill ha den. Skulle nästan behöva vara 2 stycken. Så en kan spänna sjuken medan den andra håller den här. Då börjar man här. Nu är inte den här ytan helt ren. Men börjar man här så är vi på -6. Den går in mot 0. Den blir till 0 precis före kilspåret. Så kommer vi tillbaka här. Då kommer vi från 0. Så klättrar vi. Se om det där gjorde någonting. 0. Det är 10 högre där. Jag känner nu att jag har kommit till den punkt när jag är nöjd. Jag har hållit på att justera den lite grann nu i 2-3 minuter. Så den hamnar på 0. Håller sig ganska nära 0 här. 200 millimeter skiljer det där. Går vi över hit. Ja, det är väldigt nära.
Och det här är efter jag har spänt fast den ordentligt. Och någon kanske kollar att jag är lat och inte vänder på backarna, men de sitter nog långt in, det vet jag. Och jag känner mig säker med att köra så här. Så tar vi det försiktigt. Jag ska bara toucha lite grann där inne. Och sen är vi färdiga med den här. När den är klar kör vi retainen. Sen är vi färdiga. Alltid innan jag startar svarven med en sån här, någonting i den här storleken och prislappen, så kollar jag att det snurrar fritt. Men inte bara här, utan om vi går in med verktyget, där bottnar vi, då nollar vi DRO:n, 0. Backar typ 1/10 millimeter, bara så vi inte tar i med svarvverktyget alltså. Och sen roterar jag. Ja, nu tar den ju i någonstans. Vars då? Det är nog vårt verktyg fortfarande. Backar lite till då. 0,30. Fortfarande. 0,56. Ja. Så kollar vi att den snurrar fritt, vilket den gör. Det är ganska nära till verktygsfästet. Men jag har inte planerat att stoppa fingrarna dit, och jag ska inte heller köra in den så långt. Så det ska nog vara lugnt. Jag märker att jag har dålig belysning i svarven, för jag får köra med pannlampan på idag, men det gör inget. Jag skulle kalla det här bra. Det är väldigt skrövlig ytfinish ser det ut som, men det känns inte alls. Så jag kan ju bara säga att om någonting, ifall det skulle vara lite så här att det inte är glansigt, så är det bara bra, för jag kommer nog nypa bättre i grejerna så att det inte skulle vilja lossna igen. Jag har tagit precis 1 millimeter från vars den var som högst till nu är det exakt 1 millimeter jag har tagit. Vi ser om vi får in den där igen. Så. En sak jag aldrig kommer veta, det är när min nybörjartur ska ta slut i svarven. För jag har den hela jävla tiden, verkar det som. Det känns som det ibland. Jag har haft det i flera år. Åh, hej! Vi ser. Jag måste ju komma åt och svarva hela vägen ut, så jag kan inte bara lägga den mot så. Och sätter jag den så här så är det risk att den hamnar på sniskan. Så när jag har det problemet, som nu, brukar jag ta 2 paralleller. Och så kan jag hålla dem. Drar vi åt. Så fångar vi den. Sådana vill man inte tappa. Även om de är från Kina. Se där.
En sak kanske inte alla vet, men inom världen av metallbearbetning finns det inte overkill. För man kan inte ha för stor svarvbom så länge den får plats. Man ska ha så stor som man får plats med. Så jag kör med en 40 mm bom. Det är mest för att det är liten nosradie på skäret. Så för jag vill inte ha en stor radie. Det blir så pass grund ficka här. Och den får inte ligga och rida mot kanten, mot hörnet av axeln. Så det är bara en 0,4 nosradie på det här skäret. Nu har jag bara tagit till någon diameter så att jag ska kunna mäta så jag vet vad jag är på. 65-70. Mäta diametern, att det har blivit korrekt. 107,5 mm siktar jag på. Och den är 107,70. Ja, det spelar ingen roll. Det räcker, bara precis så att jag inte skär mig på den här nu. Finns det en sak kvar. Och det är att jag vet inte, men jag tror att man skimsar in de här genom att mäta i det här hålet som nu är igensatt. Man mäter igenom där och då måste man veta tjockleken exakt på den här. Så jag ska ta ner den här. Jag ska gå med en invändig bom och bara dra av en gång lite grann så att den blir helt plan på den sidan också. Om den mot förmodan inte är det. Så, jag har blåst ur det där hålet. Jag bara grada av. Perfekt. Och jag har fasat av det här också. Det här är exakt varför jag kontrollmäter mina delar efter jag har svarvat klart. Den var inte helt, det skilde nästan 500 delar på djupet härifrån dit ner och därifrån dit ner, alltså tvärs över. Jag vet inte exakt hur det har hänt, men
Nu har vi 2,26 där. Samma där. Den borde vara exakt samma hela varvet. Samma. Det här. Ja, det skiljer inte ens så mycket så jag kan se det på den här. Så jag skulle säga att det är jättebra. Så nu är allt det här klart. Det var allt för idag i alla fall. Så nu ska vi tillbaka till Gällivare och slänga ihop de här grejerna. Imorgon klockan 16 så bör alla tätningar och allting komma. Så får vi ihop den före helgen. Perfekt. Kom igen nu då. Men snälla nån Torun. Men vad fan är mer? Men snälla nån. Fungera någon gång då.